Ska vi Fanta? Ska jag ta den? Du kan ta Fanta. Jag ska Fanta den och ingen annan. Kul det här. Inte för mig. Nej. Känner du doften? Ja. Jag har min hand i. Jag och Emilia var på Maxi för att vi skulle panta flaskor till klassen. Och sen så passade jag på att veckohandla. När jag ändå var där och Emilia hade bil och man får passa på annars får jag cykla. Det är inte så jävla kul med typ 30 000 påsar. Så här har vi dagens inköp. Alltså den här jävla pojlöken. Den är skitlång. Jag, fan, ramlar ut hela jävla tiden. Jag köpte sån här Kinamix. Det är bra att ha om man inte pallar laga någonting. Såna här bönor för att det är avskott. Och en wok. Jag köpte tortillabröd. Tortilla, heter det, kanske. Och sån här mix. Så tänker jag ha taco. Och salsasås. 4 stycken paket med krossade tomater. 2 paket med svarta bönor. Och sen en sån här bönmix. Sen så köpte jag ett te. För att typ allt te vi har är snart slut. Quinoa, vit. Och en sån här typ matlagningsgrädde. Från Planti. Köpte morötter och pojlök, havregryn, en påse, fan det tog inte jag, spenat, avokado, lök för att jag ska göra potatis och löksoppa, så det är därför jag har så jävla mycket lök, potatis och till sist kålrot. Nu så är jag hemma från teorilektionen. Och det var rätt tråkigt idag för att prata typ om älgar. Nu så tänkte jag äta något litet, duscha och sen så ska jag faktiskt ta och gå och lägga mig. Nu jävlar är det chill. Så, nu så är jag äntligen hemma. Alltså jag har haft typ den stressigaste dagen. Efter vi slutade så hade jag typ så här 1,5 timme på mig innan jag skulle till skolan igen. och ja, jag... Min tandläkare är helt efterbliven och de typ ställer in tider som jag har bokat och sånt skit hela jävla tiden, så jag blev så jävla irriterad så jag cyklade ner till en privat tandläkare här och bara hej, kan jag få bli kund och så här, och de bara japp. Så jag bytte tandläkare, så fick jag, sen efter det skulle jag beställa tid till frisören och sen så skulle jag hem, äta och sen fick jag stå i en kö i 30 minuter hos min, ja, förra tandläkare då, för att jag skulle avboka min tid imorgon som de helt plötsligt hade gett mig, som jag inte kan. Och sen hon som jag pratade med blev skitsur för att jag hade bytt tandläkare. Sen efter det så skulle jag hinna äta då också, för att vid 4 så skulle jag på studentkommittémöte, för att jag är med i studentkommittén på min skola. Så ja, så var jag där, nu är jag hemma, ska jag göra mat skitsnabbt. För när mamma och pappa kommer hem så ska vi ut och köra. Eller, jag ska köra. Nu så har vi övningskört. Det gick skitbra. Gjorde det? Ärligt? Ja, ja. Vi båda har kokosolja i håret. Ja, ja. Äkta backslick. Nej, du hade en inpackning. En inpackning. Och jag kör över mus. Jag sörjer fortfarande musen. Ja. Och det var jättemörkt. Idag så har jag haft en riktigt nice morgon. Vår religion blev inställd så jag hade ingen lektion. Så ja, jag fick så morgon. Men jag hade körlektion som jag egentligen hade lagt på rasten. Men ja, det är alldeles strax. Så ja, jag fick en liten så morgon i alla fall. Så det var väldigt skönt. Och idag så är det riktigt, alltså riktigt höstväder. Det har ändå varit ganska fint väder de senaste dagarna. Typ relativt varmt ändå. Men idag så är det liksom... Det blir alltså som fan det typ regnar, så det är inte så nice. Så jag typ på mig en sån här tjock tröja. Det är rätt skönt. Jag är ganska nervös för detta är min första körlektion. Alltså med lärare då. Jag har ju kört massa med pappa, men ändå. Ni fattar inte hur skönt det ska bli sen också när jag ska göra vid håret. Jag är så trött på det. Liksom nu när jag var på Malta, så typ när jag hade färgat utväxten innan jag åkte dit. Men av någon jävla konstig anledning så blev den typ guldig i solen. Så att jag har typ så här ljusare här.
Ser jättefult ut. Och sen så, ja, jag har haft den här hårfärgen ganska länge. Så jag ska ha en ny hårfärg. Som är hemlig. Nu så är jag äntligen hemma från skolan. Jag har varit hemma ett tag, men jag har bara liksom... Jag är så jävla trött. Jag hade typ kunnat somna nu. Jag är så fett jävla stressad. Alltså ni vill inte se min kalender. Det är typ någonting varje dag som jag ska göra. Och typ jag har engagerat mig i alldeles för mycket saker. Även fast jag vet att jag egentligen inte har tid för det. Och ja. Och sen så är jag så fett stressad över att typ jag har inte gjort en ordentlig video. På typ... Mer än en månad. Ja, det är mer än en månad. Då. Jag lovar att jag ska försöka ta tag i det. Jag finner bara inte tid till det. Olle! Olle! Alltså har du väntat nästa last? Olle! Jag gjorde soppa igår. Som jag håller på att värma som alla ska äta faktiskt. Lök och potatissoppa. Det är så jävla gott. Alltså det är typ ingen någonsin som har sagt att den är äcklig. Så ja, jag håller på att duka. Det är fan inte ofta vi är alla som äter tillsammans. Det känns som typ en hemkunskapslektion. Jag har typ inte dukat sedan hemkunskapen. Så ja, spännande. Nu väntar jag bara på att pappa är där ute. Han ska ta in någonting skit. Och soppan är nog rätt varm nu. Skulle jag tro. Var det skönt att slippa laga mat idag? Ja, tack. Snarare har hon inte aldrig lagat mat. Ja. Hej Jonne. Han har varit skitjobbig hela morgonen. Ända sedan typ så här, klockan 7 när mamma går till jobb. Så han typ klättrat på mig och typ slickat mig i ansiktet och skit. Det är rätt jobbigt Inge. Så idag så ska jag vara hemma från skolan. Sjukt skönt med en sån morgon. Fast jag vaknade ändå. Ja. 7:30. Skitstörigt. Nu så ska jag filma en video. Sen så ska jag även hinna med att fota min första så här provbild på, till mitt gymnasiearbete. För jag ska så ha en provbild, se hur det blir och sen typ utgå från det. Min frukost är klar, det blev avokadotoast idag och jag ser någon jävla film som jag började se igår som jag såg typ en halvtimme på. Det hände inte ett skit och sen så typ somnar jag. Kom Sigge! Olle! Olle, kom! Ska man bara hämta den lilla jävlen? Han ligger där. Ser ni han? Där är busken. Skor! Kom, Olle! Kom! Kom! Kom till mig! Han kommer inte komma. Olle! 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 Olle, ska jag behöva krypa in i busken och hämta dig? Ska vi se. Han är hämtad. Nu så har jag flyttat upp mig till sängen igen för att min dator har haft en planning hela natten. Men den har inte laddat sig som fucking vanligt. Jag börjar så jävla irriterad. Och jag är nej att de... För att det, alltså det är laddaren som inte fungerar och då måste vi köpa själva. Jag har inte råd med det. Så det får vara som det. Jag skulle spela in en video idag och jag hade en riktigt bra idé. Men den har jag glömt bort. Men jag har i alla fall redigerat vloggen så långt det gick. För att jag vet att jag kommer typ inte ha tid senare. Jag har ganska mycket läxor och jag har något prov nästa vecka. Och jag har typ aldrig någon tid på helgen. Jag ska i alla fall sminka mig snart. Och jag måste hinna gå till banken idag. För jag råkade så här spärra mitt jävla kort till kortläsaren. När jag skulle aktivera den här appen till Handelsbanken på mobilen. Jag har sminkat färdigt mig nu. Och nu så ska jag spela in en video på mina höstfavoriter. Så jag tar på mig en liten här höstig stickartröja. Jävligt skön var det för det är kallt idag också. Jag hittade Olle på världens sötaste ställe. Hon är så himla gullig. Jag kom gående så här så såg jag, vad fan där är en svans. Så lyfter man här. Så ligger den lite nollbart. Hej! Jag gick in om Ica på vägen hem och köpte bananer. Äpple!
Nu så ska vi typ lämna pappa någonstans. Och mamma ska köra och sen så ska jag köra. Nu har vi lämnat pappa på sitt arbete för han ska till Budapest. Där går han. Och nu ska vi tydligen köra hem. Mm. Så, nu så är jag helt färdig. Alltså mitt hår är jätteäckligt. Det var helt fettigt så jag pallade inte tvätta det igår. Så tog jag i torrschampo och jag har sånt här färgat torrschampo för brunt hår. Alltså det färgar sig i ansiktet så typ så här brungråa streck i pannan. Skitsnyggt. Men nu så måste jag gå. Jag hann inte äta så jag måste typ köpa en sån här macka på pressbyrån. Och Emilia är nog här snart. För hon skulle parkera hos mig. Jacka från Shein. Klänning från H&M, sko från skopunkten, väska GKs. Helt svart. Alltså jag blir så trött på mig själv. Jag behöver inte alls stressa, jag är inte alls sen. Jag är en timme tidig. Det är, alltså vi skulle ses 11.50, klockan är 10.50. Jag trodde det blev fel. Det blev väldigt, väldigt fel. Nu så ska jag faktiskt gå på riktigt. Jag har en katt i vägen. Ja, Sigge. Vi ses sen. Jag kommer komma hem igen. Yay! Det börjar regna och det blåser så man kan inte ha paraply. Emilia kom nu också. Fuck vad det regnar. Och jag har bokat tid till min tatuering. Nu så har vi tagit mat. Eller tatt beställt. Jag har en veganburgare utan jalapenos. Stor pommes, dricka och äggfri. Jag satt ner fingret i majonnäsen. Jo! Vad fan du var? Fresh. Vi beställt kaffe. Varför kan inte jobba med? Jo, men din kaffe är där borta. Nu kommer den. Där är kaffen. Wing. Titta vad vi är basic. Ja. Nu är jag hemma. Här är mamma. Hon flaggar. Stoppar vi ner den. Sigge har intagit positionen i min jacka. Vi ska ut och köra nu. Nu... Hur gick det idag? Jo då. Det är bra att vi får öva med på sådana grejer. För det är det liksom som gör att man lär sig reaktioner och sånt. Var det en bra parkering på Citrus? Ja, rätt så hyfsat tyckte jag. Det var den jävla brännmärk som stod snett. Nu ska vi äta taco. Ja, precis när jag skulle filma så satt de bredvid honom och nu sticker den lilla jävlen. Hej då Olle. Nu så ska jag och mamma ut och gå. Och jag har inget batteri på den här telefonen. Så ni får stanna hemma helt enkelt och sen så kommer jag tillbaks. Det är skitkallt. Kommer dö. Säger man väl. Det är dumt för att missa alla. Sigge, vad är ditt huvud? Är du? Jag har i alla fall redigerat en video. Men det är så här små klipp som ska vara med i den. Som jag måste filma sen. Men jag måste ha hjälp av mamma för att hon måste filma mig. Och det kan inte jag göra själv. Så jag tänkte sminka mig också lite senare. Men nu så ska jag i alla fall göra lite skolarbete. Vi har någon religionsuppgift som jag inte ens vet vad det är för någonting. Och sen så har vi svenska prov nästa vecka. Nu så har vi filmat de här småklippen. Jag har även hunnit sminka mig. Och nu så ska vi ut och köra runda. Nu är vi ute och kör. Fast mamma fick ett samtal så vi fick stanna här. Min soppa färdig. Bara slänga i lite olika grejer och så lite knäckbröd till dig. Alltså ni fattar inte hur mörkt det var. Jag gick typ ner vid stranden. Jag bara, lite frisk havsdoft. Alltså jag vet inte var jag gick för att det var så jävla mörkt så man kunde inte se någonting och det var inga lampor. Och det tänkte inte jag på. Så jag gick i mörker i typ en timme. Sigge B på mig precis. Här. Ja. Min hand. Jävla katt. Det är skitkallt. Dör.
Jag var ute och hämtade tidningen också. Det var typ minusgrader. Inte riktigt, men det är kallt. Hej då, Sigge. Jag går ut till mig och mamma. Och Stina äter ost. Nu så ska jag... Så jag vet att jag ska typ göra om lite på mitt rum. För att jag vill typ kunna filma vid mitt sminkbord. Så måste jag ändra lite saker här. Sen tänkte jag även städa. På hela min, alltså min säng. Hur kan den ha blivit så sned? Vad har hänt? Den är typ så. Så, nu jävlar har jag typ ändrat hela mitt rum. Jag är skitnöjd med det här. För att jag har flyttat de här byråerna hit. Och sen så vände jag sängen så att det typ ser mer ut som en soffa. Och ja. Här ser det typ ut som innan. Här är jag jättenöjd, men sen har vi det här. Alltså den här delen av rummet är så jävla dum. För liksom man kan inte typ ha någonting här. Och sen där måste jag ha någonting, för då har pappa glömt sätta dit en list. Och sen ja, har jag bara ställt grejer lite överallt för att jag är jag. Jag kommer typ inte göra någonting mer idag. Och ja, den här vloggen är redan ganska lång. Så jag tänkte att jag skulle avsluta den nu. Så jag hoppas verkligen att ni har tyckt om vloggen. Jag ska försöka att lägga upp så många vanliga videos också som möjligt. Och inte bara vloggar. Men ja, vi ses i nästa video i alla fall. Hejdå!